Fine. Varsågod, Alex. Fan, Amanda. Du har ju en hypnotisk utstrålning. Men din sång och lite dina rörelser är så här roliga timmen nivå. Du har ju hört hur det har varit igår. Du har sett själv igår och i måndags. Vi har alltså Chris, Gabbe, Hanna och Olivia. Det är den nivån vi har sagt nu. Okay? Du är inte i närheten av den nivån ikväll. Framförallt Amanda så är det en fruktansvärt märkligt låtval. Alltså, det här låten ska sjungas av en karl med tonvis med hår på bröstet och kanske luktar lite whisky och sådär. Men det här blir lite så här liksom som om Håkan Hellström skulle liksom tolka Beyoncé. Liksom. Eller underbart tycker jag. Med luta och harpa då kanske. Eller Abbas bästa med liksom bättre triangel och tamburin. Det här känns inte rätt tycker jag. Och du kan mycket bättre och du sa det själv innan att du skulle ha valt en annan låt. Och där satte huvudet på spiken. Ja, alltså Amanda, vi är tillbaks liksom, när vi träffar dig i Malmö. Du står och pillar med byxorna. Din nervositet liksom, genomsyrar allting. Du har inte utvecklats sen din första audition. Och nu står vi här i kvalveckan. Du är helt vilsen. Alltså, du har ingen... Vet du vilken typ av artist du vill vara? Ja. Vad är det för typ av artist du vill vara? Jag vill dansa och sjunga. Okej, okay. Varför har du valt den här låten? Ja, det undrade jag också. Okej. Okay. Ja, jag menar, just det här med pilla, jag måste säga just det här med pilla med byxorna, älsklingen. Alltså, du lovade mig och oss att du skulle göra allt vad du kan för att bli av med det. Och nu står du och svejer och alltså, vi vill ju att alla ska få en superbra chans som har en chans. Och vi upplever inte riktigt att du tog den, även om vi älskar dig så tycker vi inte det. Vi måste ju någonstans se här att du kan fortsätta utvecklas, det framgår inte.